det jag tror många människor ska göra är liksom att stanna upp och verkligen ställa sig frågan, vad vill jag? Och det låter ju väldigt självklart och väldigt banalt, men det är så stor skillnad från att bara veta att man ska ställa sig frågan och att faktiskt göra det. Och mycket i personlig utveckling handlar om att genomföra, inte bara veta. Det är samma sak som att man vet att man ska träna, gå till gymmet, men det är jättestor skillnad från att veta det och att göra det. Och det är samma sak inom personlig utveckling. Jag ställde en fråga idag på vår, när vi åt lunch, som var så här: om du fick välja ett boende i hela Sverige, vilket skulle du valt? Lägenhet, hus, exakt plats och så vidare. Och de flesta skulle nog svara att de inte vet. För de har inte tänkt på vad de vill. Tjena allihopa. Välkomna till det här avsnittet av Loungepodden. Det känns som att jag gör samma typ av introduktion varje gång. Jag måste variera mig. Det är faktiskt två stycken gäster idag, vilket är superkul. Det är första gången. Och de heter Camilla Lundin och Vendela Liljestråle, och de är entreprenörer och influencer på ett sätt också. Så välkomna Camilla och Vendela. Tack. Vi måste prata exakt samtidigt nu i den här podden alltså. Nej, tack så jättemycket, säger Vendela. Tack. Ja, det har jag tänkt på. Ni har ju en egen podd. Direkt där så kom en säljpitch till er podd här, som jag har lyssnat på flera gånger. Och ni låter väldigt lika. En av er är från Göteborg, men jag hör inte det i podden. Okej. Så det är svårt att urskilja vilken som säger vad. Jag funderar på det också. Jag tycker det är lite skönt, för jag säger ofta mest dumma grejer. Så då tycker jag skönt att man kan skylla det. Det var Camilla som sa det. Så det är lite skönt att det är två och vi är ganska lika röst. Så då håller man inte... Ingen kan bli med för någonting. Ja, precis. Nej, men vi har fått kommentarer om det innan, men det stämmer nog att vi har ganska lika röster. Ja, det är så pass. Har ni något bra tips till hur man kan börja sin podd lite annorlunda varje gång? Utan att det låter liksom konstigt. Men vi kör ju exakt samma sak varje gång. Alltså vi är ju ännu sämre än dig. Så vi kör, det är alltid jag som har så här lite halv säljröst och bara välkomna gäster i dagens avsnitt. Så att, ta inte tips från mig i alla fall. Camilla, du kanske borde byta ut mig och köra något mer genuin, originell. Nästa gång börjar jag kanske. Ja, vi kör så. Ja, men ni känns, det känns ändå genuint när ni kör er inledning. Min känns lite stel. Så jag ska försöka göra något roligt varje gång. Jag ska så här skrika eller någonting. Ja. Chocka dem. Nej, välkomna som sagt. Kul att ni är här. Och varför ni också råkade säga hej samtidigt är för att ni har samma mick också. Vilket är lite dumt av mig. Så jag ber om ursäkt för det. Men nu är ni i alla fall här. Och jag tänker så här. Att vi börjar med dig, Camilla. Jag säger namnet varje gång här så att lyssnarna ska kunna urskilja lite mer. Camilla, ni har ett företag, ett Angeler. Och ni ska få berätta mer om det. Sen har ni ett superintressant Instagram-konto som heter Business and Dreams, som också er podcast är byggd på, va? Precis. Och du får börja berätta lite grann om dig, Camilla. Nej, men det är jag som är från Göteborg då. Jag flyttade till Stockholm för att plugga på Handelshögskolan, ekonomi. Och jag visste inte riktigt vad jag ville göra efter det. Förutom att jag någon gång ville starta företag, visste jag. Men jag snubblade in på startup-världen och började jobba extra på ett startup. Hade inte så bra koll på hur det fungerade då. Men jag fick faktiskt jobba just med sälj, som den här podden har ganska mycket fokus på. Så jag fick sälja in mot deras produkt, en tech-tjänst kan man säga, mot marknadschefer. Så det var jättelärorikt att få lära sig om sälj. Och det har man ju extremt bra nytta av senare när man driver business då. Så det var kul, och sen så träffade jag då på Vendela som är här med mig idag, och även våra medgrundare till Angeler, Oskar och Simon. Vi pluggade på samma universitet, och vi hade alla jobbat på startups och såg problematiken när man skulle ta in investering. Det tar i dagsläget väldigt mycket tid som entreprenör att hitta investerare och att lägga tiden på hela den processen egentligen. Och det är väldigt svårt att hitta rätt investerare för ens bolag. Så det är lite som datingvärlden, att man vill hitta rätt match där. Man ska vara tillsammans länge och man ska göra mycket tillsammans, och då gör det skillnad om det är någon som verkligen passar en. Och det var därifrån vi kom på affärsidén då till Angeler, där vi matchar ihop investerare och startups. Man märker att du har dragit den pitchen några gånger. Det var väldigt konkret och väldigt lätt. Hur länge har ni kört det här, sa ni?
Så nu är det väl drygt 2 år som vi har haft bolaget. Så att vi kom på idén sista terminen när vi pluggade. Och då blev det lite kaos, att vi ville ju bara köra bolaget, men så hade vi massa kurser och uppsatsen kvar. Så vi försökte integrera det så mycket som möjligt. Så uppsatsen skrev vi typ om vårt bolag. Och försökte verkligen se till att vi alltid kunde läggas på Angular. Så att, ja, men drygt 2 år. Ni hade 2 medgrundare också. Och det var 2 killar, hörde jag. De har jag faktiskt inte så bra koll på. Nej. Men ni syns lite mer än vad de gör. Ja. Vilket är uppfriskande för en gång. Nej, men det är faktiskt väldigt kul, tycker jag, att vi har liksom ett jämställt ägande, eller man säger grundare i alla fall, att vi är jämställda där. Och det är nog inte så vanligt i den branschen vi befinner oss i, just finansbranschen, att det har startat jämställt. Och det är någonting vi verkligen brinner för, att fler bolag ska bli mer jämställda i form av ägande. Och ägande kan man göra antingen genom att grunda bolag eller investera i bolag. Så egentligen bägge de sidorna, så är det ju inom området tech, finans och så vidare fortfarande mycket kvar att göra. Och Vendela, du får berätta lite grann om dig själv också. Nu sitter du i skymundan här. Jag skulle få spotlight. Vem man vill ta mest plats allmänt. Nej, men jag är från Stockholm, ingen göteborgare. Bra. Det var bra alltså. Så jag började plugga på Handels och visste inte alls att jag skulle driva eget bolag. Pappa har alltid hållit på med egna bolag, vilket knappt man gör, men alltid nya projekt på gång. Men jag tyckte inte att jag var en entreprenör, tror jag. Utan jag jobbade på Handelsbanken ganska länge, både innan jag började plugga på Handels och under tiden. Men sen så startade vi det här bolaget ihop, och jag har också lite erfarenhet från sälj. Jag jobbade på ett bolag som var också så här B2B-säljbolag, som hjälpte till med moms hos andra företag. Så inte lika sexigt att säga som kanske Angular, även om Angular är sexigt, men jag tycker det är roligt i alla fall. Men det man lär sig, tycker jag, mycket som säljare där, det är just, vi brukar prata om numbers game, lite töntigt uttryck, men just att om man ska få liksom en intresserad, då måste man höra av sig till 100 stycken. Och det var någonting som vi snabbt tillämpar också när vi startar Angel, att vi bara köttade ut liksom och kontaktade så många av våra kundgrupper som möjligt, så både investerare och entreprenörer. Att ha med sig det tänket är väldigt bra när man startar bolag, tror jag. Envisheten och att verkligen försöka nå ut så mycket som möjligt. Så det är jag. Ja, det är du. Spår du lite? Ja, nej, men det som slår mig är att ni är relativt unga. Jag frågade precis hur gamla ni var innan, men ni har hunnit med ganska mycket. Och ni har varit i farten hela tiden, misstänker jag. Nej, men vi körde igång direkt efter plugget liksom, med bolaget ungefär. Så att vi har pratat tidigare också, att man tänker att man kanske behöver erfarenhet flera år innan man startar sitt bolag. Men samtidigt är det perfekt situation att göra det efter plugget. Det är alltid perfekt situation att starta sitt bolag. Men speciellt då, för då är man ju van med CSN liksom. Man är inte van med så hög levnadsstandard. Så det är mycket svårare ofta att starta igång när man är kanske 50, har lån och barn och allt möjligt. Så det var väldigt lätt liksom switch in i entreprenörskapslivet. Hörde jag indirekt ett tips där, att man ska ha så lite att förlora som möjligt när man ska starta företag? Intressant. Det kanske var mitt tips utan att veta om det. Jo, men ja. Blir man inte lite starkare mot konkurrenterna då också? Ja, men jag tycker det är bra, det är att det är många tänker på, eller så kan vara lite med Moment 22, det är att man måste satsa på sitt bolag för att det ska bli någonting, men samtidigt en risk att liksom hoppa av från sitt jobb, och då förlorar man sin inkomst, och då kanske man inte kan driva det. Så det kan vara lite svårt där, men att börja lite och liksom ha lite mål varje dag, och sen så gradvis komma in och sen så liksom köra, det kan vara ett bra tips liksom. Så att man inte har för mycket att förlora där. Men du såg inte dig själv som en entreprenör tidigt? Alltså jag har alltid älskat att hålla på med projekt. Alltså jag drar alltid igång grejer. Nu låter det så töntigt att gå till bara, när jag var 7 år så gjorde jag det. Men jag måste faktiskt dra, alltså då började jag skriva liksom på lektionen när jag var typ, ärligt talat, typ 8. Så egna böcker inom typ om rymden och sånt, om alla planeter. Och min lärare bara, vad gör du? Du ska göra det jag säger liksom. Så jag har alltid älskat att ha projekt för mig. Så det kanske är en entreprenörskapsegenskap, jag vet inte. Och du vill inte göra som alla andra säger åt dig att göra heller? Nej. Jag har ingen problem med auktoritet, eller har jag det? Nej. Camilla. Nej, jag kan ta order, men jag vill hitta på lite själv vad jag ska göra kanske. Jag vet inte. Vem av er vd? Camilla. Ah, okay, det var det. Så jag kollat henne, bara, har jag problem att ta order? Men Vendela är styrelseordförande, så hon är också boss. Jag är boss av Camilla ibland, styrelsemöt. Det där är intressant, 4 medgrundare. Hur mycket hierarki har ni mellan er? Nu kanske jag lägger upp det för att ni ska säga nej, alla jobbar exakt samma saker, men är det så?
Jo, men jag skulle säga att vi har inte lagt upp jättemycket hierarki mellan oss, för det kan bli lite konstigt när man startar det tillsammans och alla varit med från början och så vidare. Så att det är nog mer liksom accepterat av alla när man har en stor organisation. Däremot så tror jag det är jätteviktigt att sätta en struktur för vad man har för ansvarsområden och även vad man har för beslutsmandat i en startup. Så vem har rätt? I vilka beslut måste vi vara i majoritet? I vilka beslut kan man ta enskilt? Och så där tror jag det kan vara lätt att glömma bort lite. När man kör igång i början man vill liksom bara gasa och man glömmer bort de frågorna lite kring beslut och ansvar och sådär. Men jag tror att för oss så har ansvarsområdena lite utkristalliserats med tiden också. För i början kanske man knappt vet vad bolaget ska göra och då är det svårt att dela upp ansvar. Då får man ju lite göra allt. Men ju mer man hittar sitt koncept och man får igång sina affärer och sin business, desto lättare blir det ju att se vilka ansvarsområden som faktiskt finns i bolaget och vilka det behövs en person som tar ansvar för, helt enkelt. Alla ni fyra, har ni startat på samma basis liksom? Alla har varit 100% involverade? Det började med att jag och Vendela var de som körde fulltid. Så det började inte exakt samma basis, men det har varit lite olika upplägg. Lite olika. Ja. Mm. Men märker ni liksom, det du sa då indirekt, Camilla, var att era roller kristalliseras ut efter liksom styrkorna man har och intressena man har? Absolut, och det är jätteviktigt tycker jag att man tar de ansvarsområden man tycker är roliga också, för de blir mycket lättare för en själv om man tycker de är roliga än det blir för någon som inte tycker de är roliga. Så då sparar man ju tid på det sättet, att en uppgift kanske går mycket snabbare. För oss till exempel har vi outsourcat bokföring för att ingen tycker det är jätteroligt att göra all bokföring för hela bolaget, och då går ju det mycket snabbt, då är det mycket mer effektivt att betala någon som gör det jättesnabbt än att man själv sitter och tragglar. Så kan man istället lägga den tiden på någonting som man tycker är kul och som verkligen man känner driver bolaget framåt. Och nu har ni kört igång i 2 år. Berätta lite grann mer om Angular. Mm. Alltså jag kommer inte kunna uttala det här. Angular. Nej, men det är jättebra. Angular. Angular. Snyggt. Det var close enough. Nej, men det vi gör är att vi hjälper bolag att resa kapital. Så att vi hjälper liksom från första kontakt med bolaget till att de faktiskt är klara med sin runda. Så att när man som bolag ska resa pengar så tar det ofta väldigt lång tid och det tar jättemycket energi. Så att det är lite som att bolagen outsourcar hela kapitalanskaffningsprocessen till oss. Och finns det någon liknande tjänst? Ja, det är lite klurigt. Du behöver inte nämna dem. Ja. Men. Nej, men det är lite klurigt för att resa pengar kan man göra på olika sätt. Så att det finns lite olika, alltså vissa kan, om man får nämna någon, kan det vara liksom, eller jag ska inte nämna någon, men crowdfunding-tjänster kan vara någonting som folk, är det samma sak kan folk fråga. Men det är det verkligen inte. För att vi gör, att vi hjälper till att bara ihop bolagen med en investerare, några få investerare som kan, förutom pengar, bidra med massa kompetens också och bli som en stor resurs för bolaget. Så det största konkurrenten tycker jag faktiskt, det är om bolagen väljer att köra själva, kanske har redan investerare som de går med. Så det är den vanliga situationen när, om vi inte skulle få ett bolag, det är för att nej, men vi har redan befintliga som kan ta rundan. Så det är det vanligaste. Och skillnaden är också att vi samarbetar inte bara med privatpersoner som investerar utan bara, även med venture capital firms som det heter. Och det är alltså att man investerar någon annans pengar. Och de kan ta mycket större rundor och därför kan vi göra lite större rundor än vad man skulle göra om man bara riktar sig mot privatpersoner. Som till exempel Ängelnätverk finns det också som samlar privatpersoner som investerar i bolag. Så på så sätt skiljer vi oss lite. Och hur vi matchar ihop då, det är att vi har en digital plattform där kan investerare logga in och se lite vilka bolag som söker kapital via oss just nu. Och sen så prenumererar de också på ett dealflow av bolag enligt deras preferenser. Vad betyder det? Så det betyder att man får uppdateringar om bolag som söker kapital. Och då kan de sätta att de till exempel bara vill ha bolag inom gaming eller inom e-handel och liknande. Och ett visst stadie, hur långt de har kommit. Så får de tips på sådana bolag regelbundet. Coolt. På så vis så matchar vi då ihop dem. Ja. Och så bokar vi upp möten och så då kan bara bolagen fokusera all sin energi på att göra så bra pitch som möjligt. Säljet. Som är roligt. Själva säljet, exakt. Ja. Exakt. Men hur kom ni på idén då? Hur såg ni luckan? Ja, luckan var egentligen ett självupplevt problem då. Att vi jobbade på startups och kom till stadiet att söka kapital. Men ni själva hade väl inget startup? Nej, inget eget. Nej, men vi jobbade på andra startup. Och då såg vi just att det tar så mycket energi och tid.
Så det blir nästan ett heltidsjobb. Att hitta investerare, hur man ska få tag på dem kan vara väldigt svårt också. Att ibland måste man gå via någon kontakt, man måste få någon introduktion och även sen till slut då hitta rätt också. Genom att vi har ett etablerat nätverk på nu runt 400 investerare och vi vet vad de letar efter, då blir det mycket snabbare för oss att göra en match jämfört med om man själv skulle behöva bygga upp det här från scratch. För det tar minst ett år skulle jag säga att göra det. Just det, men när ni jobbar som matchmakers då, hur bestämmer ni att här går vi in och lägger så här mycket tid på att hitta matchen här, och hur mycket tid lägger ni på att, eller och vilka, för visst finns det vissa företag också som ni inte manuellt går in och gör någonting på? Ja, alltså en vanlig process för oss är att vi får in vårt dealflow på olika sätt. Det kan vara antingen att vi själva bara spanar på marknaden vad som finns och försöker hitta de bästa bolagen. Och kontaktar dem då. Och, precis. Och ibland så hör de av sig direkt till oss. En av de bästa källorna är när befintliga investerarmedlemmar har bolag som vill ta in mer kapital. För då är de ofta, vi har ju förtroende för den investeraren och vet att de investerar i bra bolag, så rekommenderar de ofta bra bolag till oss. Men det är jättemånga olika sätt vi får bolagen till oss. Och sen så analyserar vi bolagen. Vi har massa möten med dem, telefonmöten och långa möten för att se att de har liksom allting på plats och att det är någonting för vårt nätverk. Och efter det så vet vi då att det här bolaget är ett bolag inom fintech, finansiella tjänster då till exempel. Och då vet vi vilka investerare som är intresserade av fintechbolag och i det här stadiet. De omsätter så mycket, okej, då är den investeraren intresserad av det. Och massa olika parametrar, så försöker vi ha matchen så bra som möjligt helt enkelt. Hur ofta har ni liksom fysiska nätverksmöten och så? Har ni sådana grejer också? Vi har en del event. Så vi har haft med Ålandsbanken Private Banking, Nordnet också deras Private Banking-avdelning. Så att vi försöker ha regelbundet lite så här träffa liksom. För det är bra för våra investerare att dels lära känna varandra och kanske hitta någon person att investera i ett bolag i framtiden. Men också så brukar vi ha pitcher på våra träffar. Det kan vara att tre stycken startups får pitcha under kvällen för investerarna. Och då är det ett bra sätt för oss att göra liksom matchmakingen väldigt fysiskt direkt, att de får träffa varandra. Så att det är lite olika upplägg, men det brukar vi ha. Alltså det verkar som ett superroligt jobb. Ja. Och ni måste ju träffa entreprenörer mer eller mindre på olika sätt varje dag. Nej, men det är så sjukt roligt faktiskt. Och jag som är väldigt intresserad av självutveckling, och där ingår mycket att ha väldigt tydliga visioner vad man vill för framtiden. Så jag gillar väldigt mycket att tänka på vad jag har för drömmar och mål och visioner och sådär. Och när jag tänker, då kan man ofta tänka på så här, vart man vill vara 5 år och 10 år och sådär. Och då har jag tänkt en vision, vad är den perfekta dagen för mig? Och när jag verkligen försöker ändå starta från noll, så kommer jag ändå alltid fram till att det inkluderar att träffa entreprenörer. För att det är så sjukt roligt att få träffa så drivna människor med så stark liksom vilja att utvecklas, och man får så extremt mycket energi av de mötena. Så det, fast det är jobb, så är det också otroligt roligt. Så det kommer nu, hoppas jag, finnas kvar under i princip hela mitt liv i någon form, att man träffar entreprenörer regelbundet. Hur ser en drömdag ut? Ja, ska jag avslöja det här? Nej, men min drömdag är väl egentligen att, alltså när det kommer till, jag är väldigt noga med morgonrutiner. Okay. Jag vill alltid starta morgonglad. Jag vet inte om jag vill bli det i alla fall. Okay. Men framförallt det här att liksom få in saker som jag anser vara viktiga på morgonen. Och det är till exempel att göra någon typ av lite fysiskt som yoga, och jag jobbar mycket med tacksamhet, så jag gör lite en tacksamhetsövning. Börja med det och sen nyttig frukost och sen gå till jobbet. Och under jobbdagen, det är då jag vill ha in såna här möten med entreprenörer. Att man ska gärna investera också och kunna liksom ta investeringsbeslut här. Vart väldigt kul att jobba mer med i framtiden. Så det skulle jag inkludera i en perfekt dag. Och sen även events, för det tycker jag är väldigt kul att gå på bra events. Okay, ja. Eller att själv anordna event är också väldigt roligt tycker jag. Tycker du om projektledningen där också? Ja, nej, men jag tycker det är väldigt väldigt roligt att störa upp event och verkligen satsa på att göra dem bra. Nu har vi lyxen att ha två personer här. Så Vendela, hur skulle din se ut? Har du tänkt lika mycket på det som Camilla? Ja, men Camilla har extremt mycket morgonrutiner för sig, så att jag försöker verkligen. Kan man prata med henne innan klockan 10? Ja, men det kan man faktiskt. Ibland tänker jag så här, stör jag inte nu i morgonrutinen? Alltså, mitt i tacksamhetsövningarna så plingar mobilen. Men jag försöker verkligen
alltså verkligen härma Camilla där på den punkten. Så att, men min perfekta dag, jag tränar 3 dagar i veckan. Jag har gjort det sedan 9 år och är superstolt över det. Snyggt. Så att måndag, onsdag och fredag, då är så här heligt den morgonen för mig. Och det spelar ingen roll, i morse, då kom jag till gymmet, jag hade glömt gymväskan. Och bara fan så här, nu då tänkte jag så här, ska jag strunta i gymmet nu? Så tänkte jag, nej, jag ska hålla i det, fredagar är gymdag. Så att jag försöker hålla den rutinen stenhård, för den får mig att må så bra. Träning är verkligen att jag släpper liksom stress och kan tänka utifrån, alltså bigger picture, så jag älskar det. Sen har jag lite morgonrutiner för mig. Jag läser nyheter och lär mig om krypto och blockchain-nyheter i 20 minuter var, och det gör jag varje morgon. Wow. Så det gör att jag har så här, då känner jag mig redo att ta emot dagen, jag har så här lite omvärldskoll. Så att efter det, så jag tycker också det är jättekul att träffa entreprenörer. Får jag jättemycket energi av. Också investerarna såklart, det är jätteroligt också. Så att möten i någon form är superkul. Sen så älskar jag event. Vi var på en bokrelease igår och den var ju superkul. Så jag känner också det. Event är ett vinnande koncept. Och sen så gillar jag att en lyxa vore att gå ut och äta middag på kvällen. Det är väl det egentligen. Men blockchain varje morgon. Du går all in på att det är framtiden? Ja, svarar jag. Nej, men det tror jag absolut faktiskt. Alltså, det är väldigt mycket debatt om kryptovalutor och om det kommer bli stort eller inte. Men det här är klassiska kommentaren. Kryptovalutor vet man inte, blockchain vet man att det kommer vara stort. För att blockchain har ju förmåga att revolutionera väldigt många olika branscher. Så att jag tror att det är framtiden och jag tycker det är kul att läsa på om det. Och också för vår business så är det väldigt bra. För vi vill ju ligga i framkant när det gäller att resa pengar. Och nu är så kallat ICO, Initial Coin Offering, ett nytt sätt att resa pengar. Lite som en IPO fast det sker med kryptovalutor. Det har blivit enormt. Och det är någonting vi kikar på också med vårt bolag, om hur vi kan hjälpa andra startups att resa pengar på det viset. Så det är lite för mig själv, jag tycker det är kul att vara uppdaterad, men också för Angular. Ja, jag tycker det där är jätteintressant just med blockchain. Det är mest för att jag typ inte kan någonting om det. Skulle vi behöva förklara vad det är för de som inte vet det nu, ja, så skulle det ta hela avsnittet. Ja. Men jag såg att du kom igång där, stackaren. Jag får berätta om allt jag läser för någon. Vi kan göra så här, vi fortsätter avsnittet. Sen när vi är klara så får du 1,5 timme själv. Underbart. Berättar stolen här. Bra upplägg. Men om inte annat så kom tillbaka och sen så kör vi ett helt avsnitt om blockchain. Oj, oj, oj. Det vore faktiskt superkul. Ja, verkligen. Ja. Vilka nyhetskällor lyssnar du på? SvD kör jag. Det är den jag kör. Och sen kör jag lite Breakit också för att få lite tekniskt koll. Så det är mest de två. Aftonbladet försöker jag undvika. Förlåt Aftonbladet, men det är lite mer sensationsnyheter. Jag tror de själva fattar. Det är deras koncept. Jag tror de själva vet vad liksom de gör. De blir inte ledsna, de är bara glada. Ja, verkligen. Jag fattar det. Nu hade vi en av de duktigaste säljarna inom Sverige som jobbar med att sälja Aftonbladet, men han skriver inte för dem, så vi kan. Okej, okay, bra. Jag vill ju bjuda hit er för att jag ser er typ överallt i sociala medier, känns det som. Man kommer liksom inte undan, om man vill inte det. För i början så bara, vad är det här för konto? Ni har ju det här kontot Business and Dreams, som bara, fan, det här ser riktigt fett ut. De här vill man hänga med, ni verkar riktigt, riktigt sköna. Sen ser man att ni sitter ihop i stort sett, tills att man märker att ni har egna konton också. Och det är superintressant och det är riktigt fräscht konto. Ni lyfter endast kvinnor. Då tänkte jag, hur fan kan jag vara med på det där kontot? Jag vill vara med! Så jag har ju en podcast, jag bjuder hit dem, så kanske det finns en liten chans. Hur gör jag för att vara med där? Ja, men det var ju faktiskt ett väldigt bra sätt att komma med i våra sociala medier för. Nej, men alltså, det började egentligen med att jag ville ha mer inspiration inom karriär, och jag hade liksom en karaktär i huvudet av så här businesswoman som koncept, som typ finns om ni har sett tv-serien Suits och sådär. Och jag skulle gärna vilja liksom känna att jag kan få det här inflödet av inspiration av kvinnor som har gjort någon karriär eller startat bolag, investerar och så vidare. Men det märkte att det fanns ett extremt litet utbud. Och även när jag har så här kollat på, det finns här sociala medieplattformar där man kan signa upp sitt konto och göra samarbeten och sådär, då finns inte ens business som kategori, utan det finns bara travel, fashion, beauty, sports och sådär. Så att vi upptäckte en lucka i marknaden som vi försöker... Väldigt stor lucka. Ja. Men när startade den? Vi startade den i höstas. Så, ni har redan 6-7 tusen följare typ, ja, eller?
Vi är taggade på nå 7000 nu. Nej men det är jättekul verkligen. Så att vi har, sen i september tror jag vi börjar köra seriöst. Så vi har allt så här, vi måste posta en bild per dag. Så vi är liksom supernoga med att hålla upp hela tiden och ge content till så. Men det är jättekul verkligen, det ger så mycket energi. Ja, och det vi försöker verkligen satsa på är just att ge inspiration inom vissa områden. Vi ser att det behövs inspiration. Och det som jag verkligen brinner för är dels då jämställdhet inom ledarskap för kvinnor och inom ägande, alltså att starta företag eller investera i företag. Och sen också inom hela tech och det digitala. För där märker vi att vi måste liksom, kvinnorna måste hänga med i den utvecklingen, för vi vet ju att allt kommer bli mer och mer digitalt. Och om inte vi också, alltså kvinnor också blir utvecklare eller på något sätt involverar sig inom tech, då kommer det ju ligga efter och måste ta tag i det förr eller senare liksom. Vi har ett projekt också ihop med Vinnova som heter Angular Growth. Och där hjälper vi 20 stycken kvinnor med en affärsidé att förverkliga den under våren och förhoppningsvis starta ett bolag. Men vårt projekt består bara av att liksom hjälpa dem att kolla om de vill köra på idén eller inte ungefär. Och det man märker är att så många, också när vi fick in alla idéer, att så många av idéerna är techbaserade. Och om man kan då utveckla, så är det så enkelt att dra igång ett bolag. Och möjligheterna ökar så mycket. Om alla tjejer och killar också skulle kunna programmera, tänk vad många som skulle kunna dra igång framtidens bolag då. Så det är, som Camilla sa, någonting vi också brinner för, att öka techkunskapen eller så. Riktigt fett. Mm. Och jag gillar hur ni undvek frågan hur jag kommer in på Business and Trends konto. Jag skojar. Vi lovar att posta. Jag skojar. Vi lovar, heder och samvete. Det var skojar. Väldigt smart. Det, ja, var eller riktigt hur? Smart. Det var långsiktigt. Men ni pratar väldigt mycket om passion. Ni jobbar med andra människors passion och försöker matcha det med de som vill hjälpa passionen att komma fram. Hur hittar man sin passion? Nej, men jag tror egentligen att, svårt att säga om man kan hitta en passion, utan jag tror det snarare handlar om att testa olika saker och göra dem med passion. Alltså att göra saker med, man kan göra saker mer eller mindre passionerat. Sen tror jag det såklart är att man ska ha, om man ska koppla passion till talang lite. Talang skulle jag definiera som någonting man gör som, dels man upplever att man får bra resultat när man gör, och att man tycker att det är roligt och det känns som att det går lätt för en. Kombinerar man dem, då skulle jag nog säga att det liksom kopplas till att det blir en passion, om man gör det passionerat. Så mycket tror jag handlar om så här, vad anser jag är roligt och vad går lätt för mig. Det jag tror många människor ska göra är liksom att stanna upp och verkligen ställa sig frågan, vad vill jag? Och det låter ju väldigt självklart och väldigt banalt, men det är så stor skillnad från att bara veta att man ska ställa sig frågan och att faktiskt göra det. Och mycket i personlig utveckling handlar om att genomföra, inte bara veta. Det är samma sak som att man vet att man ska träna, gå till gymmet, men det är jättestor skillnad från att veta det och att göra det. Och det är samma sak inom personlig utveckling. Jag ställde en fråga idag när vi åt lunch som var så här: om du fick välja ett boende i hela Sverige, vilket skulle du valt? Lägenhet, hus, exakt plats och så vidare. Och de flesta skulle nog svara att de inte vet. För de har inte tänkt på vad de vill. Så att verkligen reflektera över den frågan. För vet man inte exakt, då kan man ju aldrig nå dit. Du kan liksom inte pricka mitten på en piltavla om du inte vet vad mitten är. Så det tror jag mycket på att man ska göra. Det där är superintressant. Du sa att många inte vet kanske vart man skulle vilja bo. För man tänker kanske, spontant, tänker att man inte tänker på saker utanför sina egna möjligheter. För många kanske inte har råd att köpa en villa för 20 miljoner. Nej. Men hade man tänkt så här, vad vill jag faktiskt bo? Det där är jätteintressant. Mm. Då kanske man då sätter det målet och tänker baklänges istället. Exakt, exakt. Och det är det som är så viktigt, att inte begränsas av vart man är nu. För att stanna där man är nu, det är egentligen inte att du inte gör ett val, utan det är att du gör ett val att inte göra någonting. Så till exempel att bo kvar i Sverige för att man har fötts i Sverige. Det är egentligen ett aktivt val man gör varje dag, att inte göra någonting annat. Att inte försöka kolla på hur man kan flytta till exempel, om man är intresserad av det. Så att ibland tror man att nej, men ja, det bara är så här, jag gör inget val kring det här. Jo, det gör du. Att vara passiv är också ett val. Så jag tror det är det viktigaste att se, att man behöver inte eller måste inte göra någonting, utan allt är egentligen uppbyggt av olika valmöjligheter. Camilla är ju väldigt mycket, eller det är egentligen en podd från början som vi har lyssnat på. En kille som heter, eller han går under namnet The Life Coach, som driver en podd. Och han har en så bra... Vad heter han? Han är, förlåt, jag missade Jakob Hellberg. Jakob Hellberg, han har en väldigt bra
modell som visar på hur man kan styra sitt liv. Camilla berättar den här ännu bättre. Jag tror nästan att det är så bra. Absolut. Nej, men det handlar om att man har olika omständigheter i ens liv och det är saker man inte kan påverka. Sen så tänker man tankar om de här omständigheterna och de kan man alltid styra över, vad man tänker om saker. Och det leder till ens känslor, till exempel man kan känna känslan av driv. Och ens drivkänsla ger en vissa handlingar och handlingen leder till resultat. Och det här kan appliceras i privatliv men också i karriär. Så det viktigaste här börjar alltid ens tankar och i ens mindset. Och det är det som skapar ens liv. Och varför jag tog upp den var just för att när vi pratar om val där. Att vissa tycker att det kan kännas lite hårt kanske. Och känna att man har så mycket val. För att alla har olika förutsättningar. Och Camilla, du är ganska stenhård på det. Att man har ett val hela tiden. Man har ansvar över hur man mår. Man har ansvar över vad man gör. Och vissa kan tycka att det låter lite strängt. På grund av att man har helt olika förutsättningar. Men det finns också en annan väldigt bra historia. Som handlar om en pappa. Som missköter sig väldigt mycket. Han är liksom alkoholiserad. Varit i fängelse många gånger och så. Och han har två stycken söner. Och den ena sonen har gått i pappans fotspår. Så han dricker, han är i fängelse och sådär, väldigt bråkig. Men den andra sonen, han är precis motsatsen. Väldigt skötsam, har familj och bra jobb och allting. Och då ställde en psykolog frågan, oberoende, de visste inte om det. Då ställde han frågan, varför ditt liv blivit som det blivit? Och då sa båda sönerna, med den pappa som jag har, hur kunde mitt liv bli annorlunda? Och det visar verkligen på att de har ju samma förutsättningar, men de har gjort helt olika val. Sjukt intressant det där. Och det är klart att det kan låta hårt om man säger att alla har ett val, vilket alla har. Och den kalla sanningen är ju så här, ditt liv, alltså bryr sig, alltså det finns, vi som människor bryr oss om någon som har det lite tuffare, såklart, vi har ju känslor. Men förutsättningen eller resultaten har liksom, det finns ju inga känslor där, utan vill du göra någonting så måste du göra det utifrån de förutsättningar du har. Så ja, det är ju bra insight. Och det finns egentligen två sidor av det, för du sa här att det lät hårt att man alltid har ett val, men samtidigt är det ju också en extrem frihet, för det betyder att det är du som har kontrollen. Inget annat i ditt liv kan kontrollera dina känslor och dina handlingar och sådär. Så därför är det också, betyder det att du har makt att förändra. Och det är också, om man inser det, då inser man också att det är nyckeln till, liksom, till frihet egentligen. Att inse att man själv har all makt. Det var det jag tänkte på. Hur ska man få folk att förstå det som inte riktigt är där? Hur gör man det? För, ni vet ju själva, även man har ju varit 7-8 år och mamma eller pappa sa så här, det där kommer du ångra när du blir äldre. Alltså, det är inte så att jag tänkte då bara, jo, jag fattar mamma. Hur hjälper man folk som att förstå det här? Nej, sanningen? Exakt. Nej, men jag tror verkligen att det behövs mer bara spridas inspiration och information om hur människans psykologi och mind fungerar. Det finns i dagsläget väldigt mycket information om fysisk hälsa. Man vet, man tar hjälp av PTs för att få perfekt fysisk hälsa och man vet att man kan gå till gymmet, det kommer leda till bättre fysisk hälsa. Men när det gäller det mentala, då vet man hur man kan ta sig från botten till okej, alltså typ med hjälp av terapi och liknande. Men från okej till toppen, där finns det en kunskapslucka, tycker jag. Så det är därför vi försöker blanda in det mycket också i Business and Dreams, både i vår Instagram och vår podd. För där, det är också så närkorrelerat med karriär. För det kommer mycket med det, hur man når mål, hur man visualiserar eller hur man sätter visioner och sådär. Men det är intressant det du sa också där, att man ska tänka långsiktigt på ens beslut. För jag läste, det var någon som berättade för mig att det finns en studie som visar att vi människor, vi har väldigt svårt att visualisera oss själva i framtiden. Vi tänker inte att Vendela om ett halvår, det är samma Vendela som nu. Och därför gör det att vi hellre kanske spenderar idag, för att vi vill hellre treata oss själva nu, som är det här är riktiga Vendela och inte i framtiden. För mig, jag har fått en insikt också nämligen att om man stärker sin självkänsla, då vill man också behandla sig själv bättre. Så bara nu senaste året, två åren, när Camilla har försökt, det är Camilla som är verkligen självutvecklingsgurun, tycker jag. Så att när vi har pratat så mycket om de här ämnena, så har jag verkligen lyckats stärka min självkänsla också. Och det är att jag har mer empati för mig själv och vill ta bättre beslut för mig själv. För att man ser sig själv som sin egen bästa vän, så löjligt. Men då är det lättare att ta bra beslut. Vad kul att se här att ni sprider inspiration internt här mellan varandra, hur ni tittar på varandra. Det är jävligt grymt att se. Förälskade. Ja, men typ, lite kära i varandra. Kanske.
Ja, men det är verkligen kul att se. Det märker man på ert konto också. Alltså verkligen, gå in och följ Business and Dreams. Det är som en liten blogg också där ni ställer frågor och engagerar era följare också. Det finns en anledning till varför ni har fått så många följare på så kort tid också. Men ni var inne på självkänsla. Hur känner ni själva? Har ni en... Heter det bra eller hög självkänsla? Bra självkänsla, tror jag. Ja. Bra självkänsla. Jag har en bra självkänsla. Det har jag absolut. Är det en känslig fråga? Nej, nej. Absolut inte. Ni har ju kört en podd om det. Ja, absolut, absolut. Och jag är väldigt passionerad över att folk ska få det, verkligen. För att det gör världen bättre. Hur fick du det? Nej, men det jag tror det handlar till viss del om uppväxt. Jag tror mycket på att man blir väldigt påverkad av miljö. Både liksom, men framförallt social miljö, vad man har för människor runt omkring sig. Och jag skrev typ i min dagbok, när jag kollade tillbaka på den när jag var typ 12, att så här, jag är nöjd med mig själv. Så det kom ganska tidigt. Och sen så har jag väl... Jag tror att hjärnan fungerar så att den gillar att tänka samma sak om och om igen. Så sätter man den programmeringen i hjärnan tidigt, då upprepar den det. Och då kan man skapa positiva spiraler, tankespiraler. Men det är samma sak åt det negativa hållet. Om du börjar tänka någon dålig tanke om dig själv, så lägg gärna fokus på det och hitta fler negativa saker om dig själv. Och så till slut så tror ju du att det är sant. Så jag tror mycket på det här att hjärntvätta sig själv aktivt. Om du märker att du är på väg och trenden går åt fel håll. Kör en Donald Trump. Nej, men verkligen, jag tror alltså att varför skulle man inte kunna programmera om sin hjärna? Bara flika in där att nej, men jag håller med. Och vi var på en fest förut. Och då, jag tyckte det var intressant, för då berättade Camilla att hon brukar börja morgonen, eller om det är kvällen, med på en fest också, på fest, Camilla. Och det är hela tiden, det slutar aldrig. Poddar, fester, jobbet. Någon sover, pratar i sömnen om det här. Så att, nej, men vi var på en fest då. Och då berättade Camilla att hon brukar använda så här positiva affirmationer, som det kallas. Och det betyder att man säger, jag är motiverad, jag är bra. Att man säger tankar om sig själv som påståenden. Och det gör att, Camilla kan säkert berätta vad det gör för det, men det gör att man primar sig själv, att man till slut liksom börjar agera som det och att man börjar tro på det helt enkelt. Man byter ut de negativa tankarna mot positiva. Och då fick jag lite känsla att folk tyckte det var lustigt. Alltså det är, så här, det är lite ovanligt att man kör det, att man säger så här, jag är bra, jag är motiverad och så. Men det intressanta är, som vi pratar om sen, är att folk gör ju samma sak fast motsatsen varje dag. Att man säger, ja, men jag är inte tillräckligt bra, jag är ful, jag är tjock. Alltså massa sådana tankar, negativa affirmationer kör folk varje dag. Så varför inte heller byta ut dem mot positiva affirmationer? Nej, men jag tänker ibland att jag frågar väldigt ofta efter feedback. Hur vet man balansen mellan liksom... Hur mycket, för att bara höra positiva grejer kan ju också bli lite fel i slutändan också. Absolut, absolut. Nej, men jag tror det är väl just det att har man en bra självkänsla så kan man skilja på vad som är kopplat till det och vad som är kopplat till annat. Alltså till exempel när det gäller business, att driva företag, då är det jättebra att kolla kritiskt och se vad man kan förbättra hela tiden och så vidare. Så att det som du säger, jag tror det är jättebra att hela tiden vara lösningsorienterad, hela tiden ta in feedback är extremt viktigt. Det jag tror kan vara skadligt när det gäller feedback, det är om det kommer från en väldigt, väldigt nära relation som säger något väldigt personligt negativt. För det kan sätta någon typ av ärr i relationen om det är för personligt riktat. Men när det gäller andra områden så tror jag att det är väldigt... Om man verkligen lär sig skilja mellan personligt och andra områden, då kan man liksom gå all in på det. Jag håller med. Jag tror det där är ett av de svåraste sakerna, att kunna ta kritik bra. Jag tror att ingen är 100% bra på det, utan det är en skala hur bra man är. Det var någon som sa att ens varumärke, det är vad folk säger om en när man inte hör. För att när man hör det, då kommer folk säga bra grejer. Men när man inte hör och folk bara får skriva helt anonymt, då är det en helt annan sak. Och frågan är om man skulle vilja höra allt det. Jag tror att många som tycker det är väldigt jobbigt att ta emot det, även om man skulle i teorin kunna använda det på ett konstruktivt vis. Men det finns också ett intressant begrepp som heter, alltså vilket mindset man har, om man har ett statiskt mindset eller ett dynamiskt mindset. Och det är väldigt olika från person till person. Och det som karaktäriserar ett dynamiskt mindset, det är att man lyckas ta kritik som konstruktiv och göra någonting bra av det. För att om man har ett statiskt mindset, då tror man att man har fötts med ett antal egenskaper. Jag är
alltså precis så här smart på matte och jag är så här bra på det och det och det. Och om man får då kritik, då är det kritik mot en själv för att man tror inte man kan ändras. Och det gör att det, och det påverkas också av ens uppväxt. Om man har någon som säger så här, du har talang för det här, du är så här bra, då tror man att man har de egenskaperna. Om man får kritik för det, då blir det kritik mot en själv. Ett missförstånd jag tror vissa har, det är att man tror att man måste vara missnöjd med någonting för att kunna förändra det. Men tänk till exempel ditt barn. Du älskar ju ditt barn, men du vill fortfarande uppfostra det och att den ska utvecklas och lära sig saker. Så att du kan fortfarande till exempel älska dig själv eller vara väldigt nöjd med det du gör och så vidare, men ändå ha en vilja att utveckla det. Så det behöver inte vara motsägelsefullt att du måste vara jättemissnöjd för att det ska driva en förändring. Utan förändring behöver inte drivas av liksom desperation eller ångest. Och så här, utan det kan också drivas av liksom ren motivation och en liksom positiv känsla i förändringen. Det är ju den beefen jag har, den du pratade om, Vendela, precis. Med liksom inte lärare utan med skolväsendet just nu. För det är väldigt mycket dömande, även om inte det är betyg. Och alltså, helt ärligt, nu går jag bara så här, nu blir det så här politiskt, men varför ha betyg i lägre klasser? Jag fattar inte grejen. Jag tycker betyg är helt onödigt även nästintill i universitetet. Men det om vi lägger betyg åt sidan och liksom hela politiska grejen, så finns det ju lärare som sätter både R och får in människor i en väg i livet som de kanske inte skulle gått om inte en lärare sa så här: du är inte så bra på att vara kreativ, du är mer analytisk. Och då kanske man tror att man är analytisk, men man egentligen inte är eller inte vill vara analytisk, utan man lär sig någonting annat. Så det finns så mycket makt som ligger i människors händer när man är ung, och speciellt lärare då. Jag såg intervju med Elon Musk var det igår eller förrgår, och han var ju missnöjd med hur skolor fungerar, precis som du säger, att man får betyg och så, att barnen bedöms på det viset. Så han startade ju sin egen skola, förstod jag, som när han satte sina barn, och där tog han bort betyg för han vill inte ha det. Och så gjorde han en intressant grej att han lät barnen, alltså inte att det i tvåan då skulle ha lärare engelska, matte, svenska, utan han lät barnen utvecklas i sin takt. Så i årskurs två då kanske man bara var intresserad av engelska eller matte, då får man göra det. Sen kanske man är mogen för nästa ämne. Och med dagens skola då blir man liksom, om man inte är redo för matte, då tror man att man är dålig på det. Att man fått lågt betyg fast man kanske inte bara var redo. Man kanske inte fått upp intresset för det. Mm. Ja, jag håller med kära Elon där. Ja. Men något som är kopplat till entreprenörskap väldigt starkt, det är ju ett jäkla driv och arbeta väldigt mycket. Ni poddade om det här, det tyckte jag var lite intressant. Work-life balance. Mm. Ni tyckte väldigt mycket om det här. Och det är väldigt aktuellt nu också med det som hände Avicii och så. Ja. Som, jag har ingen aning om vad som hänt, men jag har hört många som säger att det är press och stress och depression som resulterar i det. När man då blir entreprenör, så alla skolor säger ju att det finns nästintill ingen ledighet. Mm. Och finns det ledighet, då springer konkurrenten om dig liksom. Mm. Och till viss mån är det ju så. Hur ofta tar ni ledigt till exempel? Ja, det är en bra fråga faktiskt. När man har den typen av jobb som vi har, så är man inte ledig i den bemärkelsen att man inte gör någonting värdeskapande under den dagen. Jag tror inte man behöver vara ledig liksom specifikt en viss, att det finns en viss mängd man måste vara ledig för att må bra. Utan det handlar mer om att när man väl gör någonting annat än jobb, att man ska kunna vara helt närvarande i det och att det inte är ständigt tickande i dig. Och det är det som är det viktiga, tror jag, att få någon typ av återhämtning och där verkligen ta den återhämtningen seriöst och 110%. För det som blir, jag tror det som blir mest krävande för dig psykiskt är när du aldrig riktigt stänger av och är närvarande i någonting annat. Och där är så en enkel grej som att bara stänga av notification på mobilen kan göra underverk, tycker jag. För jag tror att som vi lever nu med, ja, men det är en massa appar och liksom sms och messenger hela tiden, det tror jag kan påverka en psyke mycket. Så att verkligen ibland ta bort notification och koppla bort och så, det tror jag är jätteviktigt för återhämtningen. Jag håller med er där. Men någonstans, tänker fram 20 år i tiden, det kommer nästan till inte gå att stänga av sådana typer av saker. Jag såg ett klipp och jag pratade med Arash Gilan, han är vd för en digital byrå, som hade lagt ut ett klipp där det är en kille som har Google i örat, bokstavligt talat, där han fick en fråga och han sände signaler fram och tillbaka till hjärnan med en manik, så fick han svaret i örat. Någon gång kommer vi komma dit.
Så att bara stänga av saker och ting kan ju inte vara det enda svaret. Nej, det är ganska intressant egentligen, för de mest basala behoven som alla vet att vi människor har blir så ofta bortprioriterade. Och det handlar egentligen om att man alltid får sin sömn, vilket inte alla prioriterar högst. Och att man rör på sig fysiskt. Och jag tycker även det är viktigt att man får någon typ av mental break. Och då tänker jag till exempel meditation eller liknande. Och prioriterar man alltid dem i kombination med hälsosam mat, då tror jag att det räcker för att man ska kunna jobba då väldigt mycket liksom. Och mer än vad som är en normal arbetsvecka då, som man ofta får göra som entreprenör. Jag märkte också att just meditation, det är någonting jag börjat med ganska nyligen. Eller jag kör inte så ofta, men det tänket följer med mig. Och det handlar om att man ska vara väldigt närvarande i det man gör. Och det kan vara en sorts liksom återhämtning. Så att det skulle kunna vara att man håller på med mobilen, men är supernärvarande kanske, jag har inte provat det. Men snarare kanske att man är ute i naturen och bara verkligen helt fokuserar på det. Eller att när man är inne i Facebook, att man verkligen är inne i Facebook. Ja, nu jäkla Facebook alltså. Och inte går över till Instagram. Exakt. Tänk inte ens på Instagram nu. Nej, håll dig till den jäkla appen. Men så här konkret också, jag tycker man ska våga ta paus också. Ibland kan man känna så här, nej men jag är inne i ett flow nu och så här, måste jobba på. Men jag tror det är så viktigt att bara våga så här, nej men ta paus, för kommer man hem och har tagit pauser, då kanske man känner att man fortfarande har någon slags energi i kroppen. Man har suttit för länge, då kanske man liksom bara tröttar ut hjärnan och kommer hem liksom med låg energi. Så verkligen känna av din energinivå och se vad för att optimera det hela tiden och kunna vara så produktiv som möjligt. Jag märkte ibland när jag bara går och tar liksom te eller ett glas vatten, eller så här kaffe, men jag dricker inte kaffe. Camilla blir sur när jag säger att jag dricker kaffe. När jag går iväg bara en stund kort på, alltså typ en minut, då kan jag få massa kreativa idéer. Att bara liksom släppa det man gör och bara se, gå in i ett annat rum. Får inte ni också era bästa idéer på semestrarna typ? Jo, alltså det är så. De bara kommer från ingenstans. Liksom. Ja, verkligen. Men vill ni höra tjejerna prata lite mer om work-life balance, så finns det ett helt avsnitt om det i eran podd Business and Dreams, så gå in och lyssna, det är intressant. Vi var inne lite grann på kvinnligt entreprenörskap. Det är ju ingen hemlighet att det är en hel del fler män som är entreprenörer än kvinnor. Jag kollade runt lite grann hur statistiken ser ut, och det är väl runt 30%, va, om inte jag har helt fel. Ja, ni borde ha koll. Siffra. Jag kan säga den hemskaste siffran jag vet. Ja. Det är att mindre än 1% av riskkapitalet, alltså vad som investeras i entreprenörskap, går till team med bara kvinnliga grundare. Det tycker jag lät som någonting borde förändras. Och jag antar att det är överlägset flest män som sitter på pengarna än idag. Men varför tror ni att det är så att kvinnor är mindre benägna att göra det? Och det finns flera olika statistiker, och även inom försäljning så var det Säljarnas riksförbund tror jag tog fram den här undersökningen, att kvinnor eller tjejer var mindre benägna att jobba för hög provisionssats, utan man ville ha mer fast lön och mer säkerhet. Och även någon annan undersökning som jag såg som var kopplad till den här 30% entreprenörskvinnor, att man ville ha mer säkerhet. Och sen så var det också många, många fler kvinnor som mixade konsultande med ett fast jobb än killar som då kör helt entreprenörslivet eller något annat. Varför tror ni att det är så? Nej, men jag tror verkligen att det handlar om en inställning. Och jag tror att det finns någonting, ett begrepp som kallas liksom, vad ska man säga, duktiga tjejen och sådär. Och i det tror jag ingår lite att man ska klara det på egen hand, så att säga. Och det jag har märkt att, jag tror det är färre kvinnor som vågar liksom satsa all in och bygga upp ett team och göra det storskaligt, just för man är lite rädd att ta den där risken och släppa det där av att allt behöver vara perfekt och man ska göra allting själv och sådär. Men det som verkligen behövs, det tror jag är inspiration. Det behövs förebilder och att kunna se att hon har gjort så, jag skulle också kunna göra så. Och det behövs både de såklart som har kommit långt och byggt de här riktigt stora företagen, men också de som är ganska nära dig själv, som du kan identifiera dig med och som inte har kommit så där extremt långt så att de känns som en distanserade från dig. Och det är det jag tror verkligen behövs lyftas fram. Man behöver intressera sig för det, man behöver prata om det i kompissammanhang och att det ska vara liksom en naturlig sak att prata om. Så jag tror mycket på den vägen för att det ska ske någon förändring inom det. Jag håller verkligen helt med om förebilder är så viktigt. Sen så när man kommer upp lite större nivåer på bolagen så krävs det ju ofta någon typ av finansiering, och där är ju riskkapital väldigt viktigt.
och det finns ju mycket färre kvinnliga investerare, vilket gör att bolag som kanske löser problem för kvinnor, om det nu är, ja, men, kan vara mensskydd bland annat, för ett bolag som gjorde, de kanske inte är manliga investerare lika benägna att investera i, för de förstår inte problemet på samma sätt. Så där tror jag verkligen att det måste till en förändring. Och jag läste en intressant studie som visar att när då kvinnor pitchar för investerare så får de generellt sett mycket mer kritiska frågor. Så att om det till exempel handlar om marknad, för killar är mycket mer så här, ja, men vilken potential har den här marknaden, medan för tjejer är mer så här, ja, men hur är den verkligen så stor? Alltså det är mycket mer ifrågasättande, och det gör också att man kanske inte ser potentialen i det på samma sätt. Så där tror jag är väldigt viktigt att det kommer fler kvinnliga investerare och att synen på kvinnliga entreprenörer kanske ändras så att de inte får sådana frågor. Men ni som då har hjälpt många företag matcha med investerare, har ni märkt av det här själv då? Att... Jo, men jag tror verkligen att det är en positiv utveckling på gång nu inom detta, och det finns manliga investerare som har liksom uttalat att de vill investera i kvinnliga entreprenörer, och det är superkul tycker jag att det kommer olika initiativ som riktar sig lite mer mot jämställda eller kvinnliga grundare och sådär. Så det är verkligen på gång. Av kapitalet vi allokerade förra året så gick mer än 50% till företag med bara kvinnliga grundare, så det var ju väldigt kul. Det är något vi är stolta över. Och det var ju absolut, vi har absolut gjort så att manliga investerare investerat i bolag med kvinnliga grundare, men vi har också hört såklart män som inte alls kan relatera till bolag med en kvinnlig målgrupp. Jag träffade också ett bolag som gjorde en produkt riktad till en kvinnlig målgrupp men inte hade en enda kvinna med i teamet. Och det tyckte jag var lite lustigt, varför man inte gjorde det för att förstå bättre målgruppen. Så det tror jag också är viktigt, att kvinnor och män vågar liksom, eller liksom beblandas mer och starta bolag tillsammans. Tycker ni alltså, att jag ställer frågan till er, är det fel på något sätt? Det är typ som om någon så här frågar mig om invandrarlivet liksom. Ibland tänker jag om det kan tas fel, för just med invandrarfrågan så tar jag aldrig fel, men jag märker att vissa är lite obekväma med att ställa mig frågan för att just jag är invandrare. Ja, det är fel. Då stänger vi ner där. Det jag har hört vissa kvinnliga entreprenörer säga och investerare, det är att de är trötta på att prata jämställdhet faktiskt. Just på grund av, precis, på grund av att man tillhör en viss grupp så ska man alltid besvara frågor som gäller den gruppen. Liksom. Så att det har hört att man, och det är ju liksom allmänt om listor som typ näringslivets mäktigaste kvinnor, och att man särskiljer män och kvinnor på det viset. Det kan säkert uppfattas fel av vissa. Men samtidigt så, det här är en fråga som vi båda verkligen brinner för. Vi tycker nog mest det är kul att få analysera och förhoppningsvis hjälpa till liksom, och skapa fler kvinnliga entreprenörer. Nej, jag förstår den, för jag har själv varit ibland så här, men den här frågan om hur är det att flytta från Iran till Sverige? Så bara, fast är folk intresserade så är ju jag rätt person att ge insight från båda hållen. Liksom. Mm, exakt. Men jag kan förstå att det blir... Så, igen, är det här jag ska prata om hela dagarna? Liksom? Men jag ser det verkligen som extremt meningsfullt, och det viktigaste tycker jag att man är lösningsorienterad och att man kollar på vad är den bästa liksom, vägen framåt och sprida kunskap kring det. Sen så tror jag verkligen att det här är ju ett samarbete, och då måste man ju förstå olika situationer och göra det tillsammans alla. Så därför tycker jag egentligen bara att det är roligt och viktigt att prata om. Och vi fick någon kommentar att i framtiden då kanske inte ni ens behöver ha ert Instagram-konto, för då är det jämställt och då behöver inte tjejer lyftas fram på det viset. Så vissa kanske tycker det är liksom motsatt diskriminering att vi nu bara riktar oss mot kvinnor. Varför har inte både killar och tjejer på ert konto? Vi har faktiskt killar ibland, vi har haft det några gånger, men tanken hoppas är att man får vara med. Just det, vi kommer ha en kille till här. Men tanken är just att man, jag tror för att man måste ge en extra push, att vi ser hur det är idag, knappt något riskkapital går till kvinnor och så vidare, då måste vi liksom uppmärksamma det problemet och skapa positiva förebilder och få tjejer nu att starta bolag och så. Men drömmen är ju att det är bara en övergångsfas tills att det börjar jämna ut sig, och då kan man vara
ännu mer jämn. Jag tror inte vi kommer lösa frågan idag, men vi kan väl komma framåt lite grann i alla fall. Det jag tycker vore väldigt spännande att höra era bästa tips till entreprenörer som ska göra sin pitch. Nu hade ju ni båda en del erfarenhet inom försäljning. Beror det på vilken bransch där? Bra fråga. Jag skulle säga att ett tips som är helt oberoende av bransch och som är det bästa tipset tycker jag, det är att verkligen kolla på vilka ni är i teamet och lyfta fram teamet. För att när det gäller tidiga stadier på bolag som vi jobbar med, då finns det inte så mycket siffror att tillgå. Det finns inte så mycket liksom, objektiv fakta om bolaget, utan det som många investerar i, det är just människorna och vad de kan åstadkomma. Det är väldigt mycket som kan förändras under den här företagsresan. Det kan vara allt ifrån själva affärsidén till marknaden, och då förlitar man sig på att teamet har en förmåga att jobba liksom, att helt enkelt jobba runt de här problemen. Och därför så lyft fram verkligen vilka som är era fördelar som team, hur ni kompletterar varandra, vad som är era bästa egenskaper och varför just ni passar för att genomföra den här idén. Lägga mer fokus på människorna i affären än själva affären. Exakt, för en investerare kan också kan förstå att idén kanske absolut inte kommer vara samma. Och allt handlar egentligen om exekvering, alltså hur man genomför idén. Så att det spelar inte så himla stor roll vad det är för idé man ska göra faktiskt. Utan för investerare kan ofta tänka att den ändras ändå. Mm. Så verkligen lägg fokus på teamet när ni pitchar. Och ett tips också att om det skulle vara så att man saknar någon erfarenhet i teamet eller bara vill stärka upp det, så kan man ha en advisory board som make up for it. Så att se vilka liksom tunga personer inom den branschen som finns och försöka få med dem på resan. Så det gör väldigt mycket, och helst i styrelsen är väldigt bra också. Så man kan ta in personer som inte är operativa och man kanske inte ens betalar dem, men de är med i alla fall och bidrar med sin kompetens. Sen så hela den pitchen, det är två grejer jag tycker är väldigt viktiga. Det är att först att man kan siffrorna, att man kan sitt eget bolag. Det inger väldigt mycket förtroende, och på samma sätt man tappar mycket förtroende om man inte kan vilken värdering man har eller försäljningssiffror och så. Så att ha stenkoll på alla siffror och allt ni gör. Och nummer två är att ha passion när man pratar om det och visa att man verkligen tycker det är kul. För att det är ju en lång resa man har framför sig som entreprenör, ett maraton om man säger. Så det är viktigt att man visar att man kommer köra på det här länge, att man är långsiktig och brinner för det helt enkelt. Jättebra tips. Sen ett ytterligare tips, det är att väldigt snabbt förklara väldigt kortfattat vad man gör, så man förstår vad det är företaget gör. Ibland kan det hända att man sitter en väldigt lång tid med en entreprenör, man har inte riktigt förstått exakt vad de gör. Och det ska man inte som investerare behöva liksom fråga efter, utan det ska vara det första som är klart för en. Vad missar ofta, ni har ju träffat jättemånga entreprenörer, vad missar de ofta när de har en riktigt bra idé? Och du sa det Camilla precis, att det spelar nästan till ingen roll vad du har för affärsidé. Där, ja, det kanske är sanning med modifikation. Men de som har riktigt bra idéer som ni bara wow, vad är det ofta som de kan missa? Det var faktiskt en väldigt bra fråga, jag har inte funderat på den, vad de skulle kunna missa med den. Brukar ju ställa så bra frågor faktiskt. Ja, det består ju av många komponenter man kollar på. Vi brukar kolla dels på teamet och sen tidigare. Sen lite vad man har för inträdesbarriär. Alltså om någon skulle kopiera din idé, hur lätt eller svårt det kommer vara. Det kan vara bra att ha en genomarbetat liksom, svar på det. Sen då marknaden, hur den ser ut, vilka siffror det här som du sa, hur den växer och sådär. Och sen så kollar vi då på själva traction, alltså vad man har för, det betyder egentligen hur bra det har gått för dig att sälja in den här produkten i form av användare eller intäkter på något sätt. Och när man kollar på det så är det ju dels såklart hur många användare eller hur många produkter du har sålt, men sen handlar det också om hur lång tid har du gjort det här på. Så du kanske inte har enorma massor, men du har gjort det under väldigt kort tid. Så det kan vara bra att även ha med tidsparametern. Som med oss när du nämnde antal följare. Vi kanske inte har flest följare, men alltså så här, det spelar också väldigt stor roll. Och det kan vara bra att tänka på när det gäller att pitcha mot investerare. När man pitchar så här, är det inte vanligt att väldigt många inte vill berätta hela affärsidén? För man är rädd för att någon snor den. Hur rädd ska man vara om det? Ja, egentligen är det ju tidigare ett bolag är, när de bara har en affärsidé på ett papper, desto räddare är de att säga det. När de har kommit lite längre, då är det ingen som ber oss
skriva på något sekretessavtal eller liknande, men när det är väldigt tidigt så gör de det. Och vi anser att man inte alls behöver vara rädd för att berätta för folk, för det är inte det som kommer spela roll hur många som vet om din affärsidé, utan det handlar om hur man ska genomföra det. Hur ska man göra om man har en bra idé, en tech-idé, man har ingen aning om programmering, ja, man kan ingenting. Vart börjar man någonstans? Bra fråga. Det lättaste är att hitta en annan person som kan programmera, så man direkt får en medgrundare som kan det. Det går också att hitta konsulter som programmerar, men det kan bli ganska dyrt. Någonting vi rekommenderar personer nu som går Angular Growth-programmet, det är att man kan komma ganska långt utan att behöva programmera själv. Även om målet är att ha en tech-produkt i längden, så kan man faktiskt, om man exempelvis har en marknadsplats, man ska koppla ihop två olika parter, då kan man prova att göra det fysiskt och att på så sätt också testa produkten och se om det här behovet verkligen finns. Så mycket kan man kan komma ganska långt utan att utveckla själva produkten. Ett exempel är oss själva faktiskt, så det är att vi i början utvecklade väldigt mycket, vi hade väldigt mycket tid på att vi måste ha liksom en tech-produkt. Sen insåg vi efter taget, vi kan ju faktiskt göra vår business manuellt, vi kan ju bara liksom, vi vet ju vad investerarna vill ha och vilken typ av bolag vi hjälper. Så då behöver vi göra den ihopkopplingen manuell. Och där fick vi väldigt mycket lärdomar som vi sen kan använda för att utveckla vår webbplattform. Så att försöka börja lite manuellt och iterera produkten och ta alla de lärdomarna när man slutligen utvecklar den, tror jag. Skitbra tips. Vilka entreprenörer i Sverige just nu tittar ni väldigt mycket på som är sjukt spännande? Jag tycker det är väldigt spännande med de som jobbar med någon typ av social innovation samtidigt som de också är vinstdrivande. Och det finns en del just nu inom hållbarhet som bland annat jobbar med matsvinn och det tycker jag är en väldigt spännande marknad i och med att det slängs extremt mycket mat idag. Ungefär en tredjedel har jag hört av all mat slängs. Och matsvinn är definitionen mat som hade kunnat äta, alltså inte mat som borde slängas då. Så där till exempel finns det en del startups som bland annat Karma och en annan grym tjej som har startat bolag som heter Food Loops. Vad heter det? Food Loops. Food Loops. Som också jobbar med matsvinn. Sen finns väldigt många duktiga entreprenörer inom e-commerce som Philip Tussande som har startat Dunning Wellington och många sådana bolag. Sen så Apotea är ett bolag som jag precis har upptäckt också, så läkemedel och mat också på nätet. Och där är en lite mer okänd entreprenör. Jag började googla om det igår, jag bara, det här är så jäkla bra bolag och de är värda hur mycket som helst nu. Också gått väldigt fort. Så att vi är väldigt duktiga på e-commerce också i Sverige, vilket är kul. Och när jag pratade med dig i telefon, Vendela, så sa du, är vi tvåa i världen i Stockholm? Ja, på berätta statistiken. Ja, nej, men vi är nummer två i världen på att producera unicorns per capita. Och unicorns är alltså bolag värderade över $1 miljard. Så där är vi två efter Silicon Valley då. Så det är galet. Kul. Ja, det är jättehäftigt. Och gör att Stockholm är en väldigt kul marknad att börja i för vårt bolag också. Men vad händer för er just nu då? Vad har ni på gång? Nej, men vår vision är att bli en investmentbank för techbolag då. Så vi vill hjälpa till med lite större rundor. Så just nu jobbar vi mycket på vårt nätverk av de här VC-företagen då, alltså investmentbolag, som vi även knyter oss an runt om i Europa. Så varit i Paris, London och Berlin och träffat investerare där också. Och de är ju då väldigt öppna för att kolla på svenska bolag i och med att vi har gått så bra för bolag här. Så det är väldigt kul också att få hjälpa svenska bolag på det sättet. Så det är lite vårt nästa steg att få igenom lite större deals helt enkelt med VCs. Hur tjänar ni pengar egentligen? Vi tar från bolagens sida så är det en fast avgift och sen en provisionsbaserad avgift. Så först då en startavgift för att när vi liksom sätter igång, och då hjälper vi också med pitch deck och allt presentationsmaterial enkelt. Och sen en provisionsbaserad idag beroende på hur mycket vi hjälper bolaget att resa. Och hur kommer man fram till den så här modellen? Har ni testat det fram eller? Ja, nej, men vi har faktiskt testat lite grann. Den här modellen landar vi nu då andra aktörer inom corporate finance kör
på lite liknande koncept. Så den är ganska vanlig där helt enkelt. Så att... Och Business and Dreams kör ni på som vanligt? Ja, exakt. Både podden och Instagram-kontot. Ja, men ja. Precis. Så där försöker vi släppa en podd nu per vecka, försöker vi hålla uppe. Och sen har vi lite rutiner med Instagram-kontot också. Nu har vi ju vår tävling, Her to Her, som vi kör varje måndag. Och där lyfter vi fram en kvinnlig entreprenör då varje vecka, varje måndag, och berättar om henne och vad hon gör helt enkelt. På så vis hoppas vi kunna inspirera kvinnor och att då en lucky one ska få en produkt av den entreprenören. Så det är ett återkommande koncept vi har, så det försöker vi hålla uppe och hitta nya entreprenörer varje vecka helt enkelt. Då är det podden Business and Dreams, det är Instagram-kontot Business and Dreams, det är Instagram-kontot AngelR såklart, och er hemsida AngelR.co. Ja. Yeah. What's up with that? Det är en tech-grej. Ja. Coola ni är. Alltså. Sen har ni lite olika event. Är det något event på gång? Vi är faktiskt co-organizers för ett event som heter Bloxbo. Mm. Som är en av de största blockchain-eventen faktiskt. Okay. Så i det är Sverige eller? Maj. Ja, i Sverige. Så det är jättespännande, så det kommer vi vara med. Och nästa gång då, Vendela. Du får gärna komma också, Camilla. Nej, hon kan inget om blockchain. Ska bara yoga, vi kan lika mycket. Men då kör vi blockchain. Då får du komma och köra blockchain. Verkligen, det är jag taggad på. Men det har varit jättekul att sitta och podda med er. Och uppskattar att ni tog er tiden. Jag vet att ni har mycket att göra. Och gå in och följ de här tjejerna som sagt. Och sen så tycker jag att vi stänger ner podden idag. Tack så mycket. Tja. Stort tack.